Så, nu så. Ja, fy fan, här har vi Lenti. Hur går det? Hallå. Ja, det är lurig den här rampen. Det ser värre ut än vad den faktiskt är. Var den så här när du rampar i också? Eller? Ja, lite högre vatten var det dock. Det var synd att båten är där. Ja, men det... Den har nog alltid varit där dock. Jag ser inga problem. Nej, för det har varit mycket bättre än man tror det. Liksom, här. När man ser det luriga stenar här liksom så. Ja, visst. Ja, och så där är det också en stor sten. Ja. Och det är en båt där. Den behöver tömmas på vatten. Hallå! Tjena. Så, nu är det fan dags. Ja. Åh, rekfiske, sista innan tävling här. Och vad det verkar som så är det inte så troligt att vi kanske är ensamma i den här sjön tyvärr. Jäkla skit. Jag har både lite inside information och raka frågor rätt på om vi ska köra den här sjön med. Och vet andra som har varit och rekat i den också. Och det gillar jag inte. Aj, aj, aj. Den är ganska liten sjö. Det var ju våra hemliga plan där. Det är ganska sjukt att det är fler som har varit här faktiskt. Ja, för det är en jäkla liten sjö. Men å andra sidan, den är ju väldigt nära. Och sen har de väl sett kanske mina tidigare videos. Där man drar fina borrar här. Vilket är jävligt dumt på det viset när man filmar. Mm, men fan, nej. Vi ska slänga i båten och så ska vi ut och fiska. Ingen tid att förlora. Kör vi. Okej, tjena, tjena igen. Nu har vi kommit ut på vattnet. Fan, så gott. Och det är Lennys båt idag. Så då får man bara glida med här och fiska istället för att glo på eklod och grejer. Så det är nice. Bara två spön med idag. Också lite ovant. Kommer behöva byta beten och sånt istället för spö. Lite svajer något också. Ja, vi får se hur många gånger man trillar i här. Men det är ju ganska varmt i vattnet så det är okej. Och då har jag tagit med mitt siktsenspö. Med fluorcarbonlina här då. Fick inte riktigt testa att det fullt ut förra gången jag var ute och fiska som jag sa att jag skulle göra. Så jag tänker att jag testar det idag. Det blir lite mer fiske för min del bara. Vi får se vad jag tycker om det. Jag är inte helt såld på det än men... Ja, vi ger det lite mer fisketid bara. Vi får se hur det känns sen. Och Nedspöet då är med, såklart. Nej, det var svårt att välja spö. Det är skitsvårt att välja spö när man bara ska ha två, när man brukar ha fem. Ja, visst är det. Så, det kan funka, men när man har... Ja, det var jobbigt. Åh, vad skönt att det fungerade med batteriet. Ja, så det är. Nu ska vi rigga upp här lite och så ska vi börja fiska. Ja, jag måste ju filma det. Herregud, här hänger micken och svajar. Så, men vad ska man börja med? Vi börjar med en jerkbait då. En jerk och en... Fan, jag vill ha en chatterbait med. Det är faktiskt en flyga bunden av en kompis. Riktigt snygg. Varför chansar när man kan köra en adrenaline bug? Ja. Nej, det är ju inte det. Ja, det ska jag rigga lite så ska vi börja fiska sen. Nej, nu kör vi. Framåt, framåt. Ja. Måste vi rulla. Lenta gonna put me on the spots with a big perch today. It's gonna be very fun. Hope you will enjoy this episode. I believe so. Det ska bli internationella nu när perch eller predator fight kör engelska. Måste vi med göra det? Fan, jag som inte kan vara med i produktioner där de pratar engelska, för jag inte kan. What? You don't speak English? Yes, a little bit. Yes, good. You don't need to be very good. Jag tror det finns män i skolor som är sämre på engelska än vad jag är faktiskt. Yeah. Nej, nu hoppas vi att abborrarna är riktigt taggade idag. Mm. Och ännu mer taggade på söndag på våra beten. Då. Inte de andras, men våra beten. Nu har vi haft riktigt jävla skitväder här i flera dagar. Typ två veckor har det varit skitväder. Typ. Och vi hoppas att de är på gång. Kom och ta mina beten bara. Fan, jag har inte ens satt på mig GoPro-kameran. Jag är så taggad så jag har glömt att ta på den andra kameran. Att göra. Jag hittar ingen fisk på den stora jävla skärmen alltså. Det är helt sjukt. Så jävla stor skärm. Men inte en fisk. Nej, fy fan. Jag har gjort ett dåligt köp, Lenny. Ja. Ska jag bara... Det känns lite bättre idag med
Fluorkarbonen, inte ett enda skatbo än så länge. Där du. Har jag en fisk? Jag har ju fisken. Och så får man hålla ner så här. Ja, det är en gädda. Det är en petit gädda. Bäslända. Har du tång eller? Ja, det har jag. Så, det var inte mycket att höra för. Har det gatt. En fisk. Fan, dålig mothugg jag gjorde. Luktar det gädda i båten? Nice. Jag har nog fått gräs. Ja. Nej, jag har ju för fan borre på ju. Ja, den var inte stor, men det var ju rätt sort. Icke godkänd dock. Alldeles för liten. Kanske hade gjort sig jävligt bra med en popper här. Ska du... Där, åh! Oh! Minipike. Minipike. Jävlar vad det nappar på nu. Satan. Nu har vi kommit fram till lite, ja, närmare oss grund här ute. Med lite mer sten och grejer på botten. Som vi ska fiska av. Mycket struktur. Ja. Sitter en liten rackare. En liten räcker. Oj. Rätt art, fel storlek. Hur säker? Jag missar mothuggen. Se om jag kan klippa någon borre. Fan. Där, åh, där sitter. Åh, oh, jävlar. Du, vad fan, är det borre? Det är fan bra borre i så fall. Ja. Det är bra borrar. Ja, min är det ett felkroken. Nej! Okej. Okay. Nice. Ja, bara kasta vidare. Fan. Yeah! Nu kommer vi upp lite i size här. Ja, det är fortfarande för lite för att ge oss en vinst, men... Det är lite bättre. 30 plus. Släpper i och fiskar vidare. Hur tror du den var? 35 kanske. Så, och det är Sixth Sense Provoke som levererar för mig just nu. Vi står mitt i sjön här vid ett grund med lite gräs uppe på. Som känns lite hett. Se om vi kan ta någon mer. Gömmer den sig? Där har vi fisk ju för fan. Hej! Det är ju jävligt liten gädda. Kolla, jag är sugen fortfarande. Nej, du ska inte... Det är galen. Åh, oh, nej, vad är det på det? Han var fan galen här nedan. Riktigt stökig. Jag hade på, jag fick en liten gädda på. Drog med den ut till båten och så lossade den. Men så högg den flera gånger efter tjäterbeten där. Och så drog jag upp den lite. Och så bad Lennis på spön på att försvinna ner i vattnet. Högg den ju på något av hans beten som hänger precis bakom mig. Jävla kul. Exakt, nu sket han. Där satt den. Jävla bäsmothugg. Yeah. Stor som fan. Nej, jag vet inte. Det är säkert en liten jävla gädda. Men... ska vi se. Nej då, det är borre. Det är ändå OK borre. Hur fasen? Absolut. Snicigt. Trevligt. Ja, yeah, kolla. Spottar han upp en mört. Jajamän. Liten 10 centimeter. Okej. Okay. Har vi? Det är nog kanske dagens största. På chatter. Chatterbait.
Från bara butiken. Där är han. Har det gött. Nej, men vad har vi för liksom tanken är att börja i denna sjön, ja? Nu ska vi snacka lite tävlingshemligheter här, så sätter nog på lite musik istället så vi kan prata i fred. Jag tar batteriet slut i min mikrofon här, så får vi köra med den micken där för att ni inte har missat för mycket. Ja, snyggt. Den är nog lite bättre. Ja, absolut bättre. Jo, det är absolut. Starkast i alla fall. Fast nu har du hovet. Jävlar vilket hugg. En dubbeltrubbel. Ja, det var en sån där. En snipe. En slem. What the heck? Det var dagens hittills största borre då. På Adrenaline Bag. Läcker. Lite snabbt mat. 38 cm. Så det är väl, ok. Men vi behöver ännu större. Ha det gott. Ja, som sagt, dagens största. Åh, favoriten. Adrenaline Bag. Förstör min gig bara. Jag riggar om den. Sätter vi bara ut kroken på andra sidan. Eller? Nej, det har redan varit. Jag byter, jag tar en ny för den var redan söndertuggad på båda sidorna. Då kan jag ställa frågan till er tittare. När tycker ni abborrefisket är bäst? Är det morgon, förmiddag, lunch, eftermiddag, kväll, natt, name it. Ett annat land. Vi har som sagt inte haft jättehett på kvällar. Och många andra säger att de har hett, men det har inte vi haft. Nu ska vi dra igång stormotorn och bara brassa hela vägen ner till grundet igen. Det är det bästa att hålla i sig. Nu är vi tillbaks på vid grundet. Nu smäller det. Det kommer att smälla här. Det ser så jäkla gott. Länta, han har i sitt big perch. Ja. Det är nog en bra. Ny största för idag tror jag. Ja, det är min största är idag i alla fall. Gärdig. Där har jag också. Snyggt. Nice. Vi får se om vi kan håva och... Kom, det är bra ju. Kanske jag ska börja här ändå. Här kommer de stora ju. I am ready my friend. Ja, yeah, jag tror att den här kan vara en gädda. Ja. Gädda, såklart. Helt otroligt. 48. Ja. Yeah. Större år för mig. Fucking nice. Vänta, han drar en biggest. Nu är de varit ute. Jag får tappa i hans fisk här. Hade inte varit populärt. Hade jag inte åkt med in i båten här. Inte larmigt här. Nu är vi inte helt ute och cyklar ändå. Nej. Nej, för. Jag visste väl att det var en bra sjö. Ja. Även om vi tvivlade där en stund. Ja. Tappade inte i den. Tjock och hej, granna lilla tjej. Ja, här har vi. Läntas 48. Och en svart
vårt X-zone, Red Zone. Ja, riktigt fint. Finns ju att köpa hos Borre-butiken ju. Jajamän. Riktigt, riktigt fint. Den får simma tillbaka här. Ja, det är gött. Ses på söndag. Du, kom tillbaka på söndag för fan. Nice. Så var jag. Fan, vad skönt. Nice. Okej. Woo! Skönt, då vet vi var vi ska på söndag. Ja. Ska vi åka runt grundet på andra sidan? Ja, det kan vi. Bra, nu har vi ändå kollat av ganska mycket av sjön. Ja. Vi har ju här vid grundet då. Där kommer vi väl antagligen lägga mycket, mycket tid. Borre, stor. Ja, jag har en bättre borre igen. Lennia har en bättre borre igen. Ja, det är faktiskt en bättre borre att komma. Borrekingen. Bra skott på den här. Yeah, yeah. Det är en borre till. Nej, inte lika. Det är god sen. Satt den till. Ja, när ni, eller ja, när jag har släppt den här filmen så håller vi på med tävlingen. Annars brukar jag ju släppa på lördag morgonen. Kom här. Det är inget fel på de här borrarna. Nej, för fasen. Riktigt, riktigt fina. Till uppgradering i SPO. Ja, det är med ju. Ja, vad gott. Det var gott att vara ute och fiska lite abborre som vettiga människor. Ja. Alltså jävla skräpfisk. Nej, vart var jag? Jo, tävlingen pågår medan jag släpper den här filmen då. För att inte röja spots och sjöar och sånt där, men vad som gäller då, vi kommer ju starta allihop på en parkering denna gången. Så får man köra ut till valfri sjö och fiska då. Ja. Och så ska vi vara tillbaka på parkeringen klockan 8 på kvällen. Tror jag att jag har fått igång dem till att hugga innan dess. Ja, och då vill man ju ganska gärna vara iväg snabbast med bilen. Jag tror att vi inte krockar där. Och ja, välja sjö då, och förhoppningsvis så är det ingen annan som tar denna sjö. Men vad jag hört folk har rekat och sånt, så har det ju varit minst en annan båt i denna sjö. Men jag hoppas att vi har lurat bort dem så att de inte kommer hit. Vi får se. Jo, det står att se. Om inte annat så tar vi alla fiskar här. Ja. Och då gäller det också att hinna få i på, eller komma till sjön först. Och så får Lenny några nya abborrar till Swedish Perch Open med. Riktigt fint där. Nej, men som sagt, det är ju en jäkla fördel att hinna först i sjön. Med tanke på att den inte är så stor. Och jag gissar på att de flesta skulle välja den här spotten som första spot. Visst kan man stå på varsin sida om det här grundet, men ja. Vi har ju denna sidan som vi helst vill stå på här då. Och så ja, bort på andra sidan mot det djupare hållet där. Sen kan det vara helt andra förhållanden på tävlingsdagen. Men det återstår att se. Det blir spännande. Nej, men då har vi ju en sjö vi ska börja i. Vad skönt. Då har vi kommit fram till det. Eller vi har satt ner spiken i kistan bara. Att vi faktiskt kör på denna plan som vi har. Jag börjar i denna sjön, se hur det går. Och sen får vi dra vidare om det är så. Det var det hela det är. Det var reket. Och det blir ju bra till slut. Vi var väldigt tveksamma där en stund om vi skulle bara välja någon helt annan sjö som vi inte alls har fiskat i år. Och hoppas på det bästa, men nu känns det ändå som att vi har planen spikad. Som jag har tänkt på denna planen sen förra året. Typ. Som bestämde att denna tävlingen skulle bli av, så var det liksom. Nej, efter att jag hade varit och rekat denna sjön de första gången. Kändes det, den här sjön ska vi fiska på tävling. Ja, och nu ska vi göra det.
Då hoppas vi ju att vi kan få ett bra jäkla resultat när vi gör det också. Mm, minst lika bra. Ja. En till. Och det är ju riktigt, riktigt viktigt att vi tar en seger. Nej, det är det inte egentligen. Eller ja, det beror sig på hur de andra placerar sig. Det är ju deltävling nummer 2 av 4 då. Och vi ligger 2 som det är just nu. Och det har ju, är ju helt hur det andra placerar sig då. Det är ju inte lika viktigt om vi inte vinner, om inte de som vann sist vinner. Tar vi en vinst så kan vi känna oss lite mer säkra i alla fall. Ja, då känns det ju, ja, nu är man ju lite mer, har man större chans till att ta hem hela skiten. Och det vill vi ju verkligen göra i år också, vi vann ju förra året. Så vi har ju lite press, plus att detta är våra hemmatrakter då, som vi tävlar i denna gången. Det är många som ja, känner att de där jävlarna, de följer efter och så bara ställer vi och kastar oss runt. Nej, tror jag inte de är. De har nog valt sina sjöar med. Men som sagt, där är i alla fall minst ett lag till som har varit i denna sjön och rekat. Jag hoppas att de väljer en annan sjö. Jukti Kai är fan i denna sjön. Men vi... drar oss hemåt för idag, så ses vi nästa gång och då är det tävling. Woo! Och då hoppas vi på vinst. Där.